Så, Elliot Turvall, välkommen till Vänskapsförbundet Sverige-Israel ikväll. Ja, och som sagt, jag överlåter presentationen av dig till dig själv. Ja. Tack så mycket. Och tack för inbjudan. Det är väldigt trevligt att vara här, även om det är via nätet. Trevligt också att se några bekanta ansikten i publiken. Det jag hade tänkt göra nu ikväll är att prata lite grann om mig själv. Hur jag växte upp, vad jag har gjort sen när jag flyttade till Israel. Hur det gick till att flytta från Sverige till Israel, att göra alia, som man brukar säga. Och sen efter det, vad jag har gjort sedan jag flyttade till Israel för 19 år sedan. Och sen så tänkte jag också prata lite mer om varför jag trivs så bra här i Israel, för det gör jag. Så till att börja med så föddes jag och växte upp i Göteborg. Jag vet att det låter som att jag kom från Småland, men det gör jag inte. Jag föddes och växte upp i Göteborg. Och i Göteborg så gick jag i en vanlig skola. Det var innan den judiska grundskolan grundades i Göteborg. Så vanlig skola, såklart med de allra flesta vänner, grannar och sådär, icke-judiska, som det är när man växer upp i Göteborg. Men jag och min familj var alltid aktiva i den judiska församlingen. Allting som handlar om helgdagar och judiskt levande och sådär. Efter att jag hade tagit studenten så bodde jag fortfarande kvar i Göteborg. Jag läste på Göteborgs universitet, på Chalmers. Jag läste matematik och statistik. Och sen när jag hade avslutat mina studier, då bestämde jag mig för att flytta till Israel. Jag hade i ganska många år redan bestämt mig att jag inte ville stanna kvar i Sverige, utan att jag ville att jag skulle bilda familj och att mina barn skulle växa upp inte i Sverige. Till en början hade jag några andra idéer, kanske till Frankrike eller till andra länder. Men sen allt eftersom, och även under mina universitetsstudier, så är det ganska långa lov mellan terminerna. Och då var jag i två omgångar i Israel, 2 månader varje gång. Och då så kände jag allt starkare att det var här jag hörde hemma och det var hit jag ville flytta. Så jag bestämde mig då för att göra alia, som man säger på hebreiska. Alia, det betyder att stiga upp, och det kan vara att gå upp för en trappa, men det är också när en judisk person då flyttar från utanför Israel till Israel. Så som det gick till då, och jag antar att det är samma fortfarande, det var att jag kontaktade israeliska ambassaden i Stockholm, fick fylla i lite formulär och fick även åka dit för en kortare intervju. Och så fick jag ett visum, ett speciellt inresevisum för att göra alia i mitt svenska pass. Och som ni kanske vet, 1949, ett år efter självständigheten, så skapade man lagen om återvändande, som ger alla judar, eller rättare sagt alla som har åtminstone en judisk far eller morförälder och som bor var som helst i världen, ger oss rätt att flytta till Israel och bli israeliska medborgare. Så att som sagt, det var lite byråkratisk procedur och så, men det var inte någon fråga om jag skulle få rätt att flytta hit. Även då efter att jag hade fått då alla papper och sådär, då så fick jag även min flygbiljett, och man får ta med sig en extra resväska när man flyttar hit och sådär. Sen med en gång när jag landade på flygplatsen, så var det en representant från israeliska staten, kan man säga, från den myndigheten som tar hand om invandrare, som mötte upp vid flygplatsen, och då var det lite mer byråkratiska papper och sådär. Och så fick jag redan då nästan som ett nationellt ID-kort, men det är ju speciellt för invandrare. Och så började jag min resa här i Israel. De första månaderna så var jag på en kibbutz i norra Israel. Det var även där jag hade varit under de 2 somrarna innan. En kibbutz som heter Steliau, om ni har talat om den kanske. En kibbutz som ni kanske vet, det är ett samhälle som speciellt förr i tiden var väldigt, väldigt
byggt väldigt mycket på samarbete. Alltså till en början för 100 år sedan och sådär, så ägde de ingenting själva utan allting var gemensamt. Och sen allt eftersom så har många av de här kibbutzerna privatiserats mer eller mindre. Men när jag var på Stelja som är då för ungefär 20 år sedan, då var det fortfarande mycket som var gemensamt. Till exempel var det gemensam matsal så att man åt där 3 gånger om dagen. Då var det, jag ärligt talat vet jag inte exakt hur det är nu, för att det var mycket som privatiserades, plus att det här med covid-19 och sådär, det också påverkade mycket de sista kibbutzerna som inte hade privatiserat. Men då var det i alla fall inte någon som ägde sin egen bil, utan bilarna ägdes gemensamt och alla arbetade på kibbutzen med olika fabriker och jordbruk och sådär, men allas lön så att säga gick till den gemensamma potten och så fick de lika mycket. Det som var väldigt praktiskt för mig när jag kom dit, speciellt under somrarna, det var ju att liksom allting fanns där, så att det var inte så att jag behövde leta jobb och leta vad jag skulle sova och äta och sådär, utan jag var där som volontär och då så ordnade de boende och mat och sådär, så att det var väldigt praktiskt. Det ligger, den här kibbutzen, den ligger på ett av de varmaste platserna i Israel, nära staden Beit Shan, om ni känner till det. Så att när jag var där i juli och augusti så var det 40 grader minst. Så att det var många av volontärerna som jobbade utomhus i jordbruket, men för mig var det lite väl varmt. Så att jag jobbade mest på ett daghem och tog hand och hjälpte till att ta hand om små barn. Och extra bonus med att ta hand om barnen var att de kunde ju bara hebreiska. Så att därför var jag tvungen att prata hebreiska med dem. Jag hade läst även på universitetet i Göteborg. Jag hade också läst några kurser i hebreiska. Plus att jag hade lärt mig grunden i hebreiska också hemifrån. Så att jag kunde en hel del hebreiska, men att träna sig på barnen, det var en perfekt övning för att bli bättre. Så att jag var där som sagt i 2 månader. Och sen efter det så flyttade jag till Jerusalem. Och då började jag på en kurs på ett halvår ungefär. Som var ungefär som svenska för invandrare, men hebreiska för invandrare. Det är någonting som alla som flyttat till Israel har rätt att göra kostnadsfritt. Så att då även bodde jag där. Så att det var ett ställe där det var 100-200 kanske ungdomar som hade kommit från hela världen som just hade flyttat nyligen till Israel och som lärde sig, var på olika nivåer såklart på hebreiska, men allas mål var att förbättra språkkunskaperna. Så det var människor där från olika platser i Europa, Nordamerika, Sydamerika, Sydafrika, Australien, överallt, Ryssland och sådär. Så att där var jag i ett halvår och sen så parallellt med det började jag också jobba som statistiker på Hadassah-sjukhuset i Jerusalem. Jag jobbade där på avdelningen för geriatrik. De hade gjort en väldigt stor undersökning på äldre Jerusalembor som de hade frågat, gått igenom ett långt frågeformulär i olika åldrar. Om jag minns rätt var det när de var 75 år gamla och sen 82. Och sen en omgång till när de var 90 år gamla, tror jag, för de som överlevde. Och alla de här uppgifterna var då underlag för olika forskningsprojekt som de olika läkarna där gjorde. Och jag och en statistiker till, vi tog hand om de statistiska analyserna. De ville undersöka saker som om man vilar mitt på dagen, är det bra? Lever man längre då eller lever man kortare? Hur är det med olika mediciner, olika krämpor i olika åldrar och hur det påverkar äldre människor? Sen under tiden som jag var där så träffade jag också min blivande fru. Hon kom ursprungligen från Belgien men flyttade till Israel före sina universitetsstudier efter att hon hade tagit studenten. Och när vi träffade så höll hon på att utbilda sig till grafisk designer i Jerusalem. Och sen så gifte vi oss och började hyra en lägenhet i Jerusalem för att vara praktiskt, för att vara nära där hon läste. Sen strax efter det så gjorde jag också militärtjänst. Som ni säkert vet, för människor som föds i Israel så är det 2 eller 3 års militärtjänst som man gör. Ofta när man är yngre, med en gång efter studenten.
Eftersom jag flyttade till Israel när jag var 23 år gammal plus att jag hann gifta mig så var det bara 3 månaders militärtjänst. Så det var inte alls att jämföra med de som föds i Israel. Till en början var jag 3 veckor på någon slags grundläggande träning som alla går igenom där man lär sig hur det fungerar i armén. Olika termer, lite väldigt, väldigt grundläggande vapenträning och så där, lite disciplin och sådana saker. Och sen så var jag ungefär 2 månader efter det på språkrörsavdelningen inom det militära. Där har de hand om allting som är liksom utåt, om man säger så, allt som har med medier att göra, uttala sig i medier, bemöta medier och även det som jag var ansvarig för, det var att anordna olika besök från grupper som ville besöka olika militärbaser till exempel. Det kunde vara israeliska skolgrupper, det kunde vara turister som kom från olika länder, pensionärsgrupper, vad det kunde vara. Så skulle jag organisera det här, det var mer som liksom kontorsuppgifter och skicka mejl och skicka fax som det var då och se till så att allting skulle klaffa när det gällde organisationer runt det hela och även när det var ibland olika föreningar och organisationer som ville bjuda in olika generaler och andra högt uppsatta militärer för att tala. Så gällde det också att organisera det här. Så där var jag i ett par månader. Sen gick jag tillbaka till mitt arbete som statistiker på Adassa-sjukhuset. Men sen strax efter det så tyckte jag att det var dags att söka ett annat jobb, lite mer utmaning. Så då började jag arbeta på motsvarigheten till Verket för högskoleservice och på den avdelningen som ansvarar för den israeliska motsvarigheten till högskoleprovet. Så att som i Sverige så i Israel finns det också ett sådant prov som gäller för antagning till de olika universiteten och högskolorna. I Israel är det till och med viktigare det här provet än i Sverige. För i Israel så måste man göra det. I Sverige är det ju som en andra chans om ens gymnasiebetyg inte är tillräckligt bra. Men i Israel så måste man som sagt göra det här provet för att bli antagen. Så att jag jobbade där på forskningsavdelningen och analysera statistik från de här proven, jämföra olika språk, jämföra män och kvinnor, utveckling av nya sorters frågor, även andra antagningsprov för att bli läkare, för att läsa psykologiexamen och så där. Där stannade jag hela 10 år, var i Jerusalem, trivdes väldigt bra med det. Under tiden som jag var där så föddes också våra 4 barn. Vi har 4 barn mellan 16 och 9 år gamla, 3 döttrar och en son. Efter att min fru hade avslutat sina studier så flyttade vi också från Jerusalem. Vi tyckte att det var dags att köpa en lägenhet som är väldigt vanligt i Israel, en hyresrätt. Men i Jerusalem så var redan då priserna väldigt höga så då letade vi efter något annat som inte skulle vara för långt från Jerusalem för att jag ville fortsätta att arbeta där. Så då flyttade vi till en stad som heter Modi'in och där bor vi fortfarande. Modi'in ligger ungefär mitt emellan Jerusalem och Tel Aviv, inte så långt från Ben Gurion-flygplatsen. Det som är speciellt med Modi'in det är att för det första har det väldigt rik historia. Makabéerupproren och så där, den startade i Modi'in-området. Och man kan se olika arkeologiska utgrävningar och så. Men sedan under 2000 år eller så var det helt obebott i Modi'in-området. Men sen för ungefär 25 år sedan så började man bygga upp staden på nytt. Och det började med ett kvarter, en gata, ett kvarter, så blev det större och större. Och nu så är det över 100 000 invånare som bor i Modi'in. Och det växer hela tiden. Vi bor i de gamla kvarteren, om man kan säga så, i Modi'in. Men liksom utåt sett så växer det hela tiden med flera tusen nya invånare varje år. När vi flyttade till staden så var det redan en stad och sådär, men även under de åren som vi har bott här då i 15-16 år så är det mycket som har utvecklats. Vi har fått en järnvägsstation, 2 järnvägsstationer till och med, ett shoppingcenter och som sagt nya områden, nya skolor och sådär. Just på grund av, eller tack vare att det är en så pass ny stad så är allting väldigt, väldigt nytt och modernt, väldigt välplanerat.
Allting som är med infrastruktur och sådär är väldigt, väldigt välplanerat. Det är också många unga familjer som bor i staden, så det passade oss alldeles utmärkt. Även mycket anpassat för barn, ungdomar, många grönområden, parker, daghem, skolor och sådär. Så att vi trivs väldigt, väldigt bra i Modin, som sagt ligger ungefär mitt emellan Jerusalem och Tel Aviv. Min nästa arbetsplats lyckades jag hitta i Modin. Det var mycket tur, men de lyckades. Och då jobbade jag ungefär 2 år, tror jag. Det var på ett mindre konsultföretag inom statistik också. Våra kunder var israeliska företag som utvecklar mediciner, medicinska hjälpmedel, medicinska instrument. Och de behöver såklart få godkännande för att kunna sälja sina produkter. Och för att få godkännande så måste de påvisa att det verkligen fungerar, det de vill göra, att det inte är farligt, att det fungerar, att det är bättre än existerande lösningar. Och för att göra det så behöver de göra kliniska studier, och de här kliniska studierna måste först planeras från en statistisk synvinkel. Hur många människor behöver man prova, hur ofta ska de testas och så vidare. Och sen när man har samlat in all den här datan ska man också analysera den och presentera den i en rapport. Så det var det vi gjorde där. Som ni säkert vet så är Israel väldigt, väldigt framstående när det gäller medicinsk forskning, biomedicin, high tech inom medicinområdet. Så att vi hade många kunder och många framgångsrika kunder som sen blev sålda till andra företag, större företag, och som verkligen lyckades med sina produkter. Sen efter det så var det dags för nästa utmaning. Det var väl en 4 år sedan, drygt 4 år sedan. Så sökte jag ett nytt jobb, och då hittade jag ett jobb på min nuvarande arbetsplats. Min nuvarande arbetsplats heter Earnix. Från Earn, alltså att tjäna. Det är ett high-tech-företag, ett mjukvaruföretag som ligger i Ramat Gan, alldeles utanför Tel Aviv i centrala Israel, dit jag åker med tåg, pendlar med tåg. Vårt företag grundades för ungefär 20 år sedan. Den mjukvaran som vi har utvecklat säljs till försäkringsbolag och banker över hela världen. Vi har ett par kunder i Sverige och även många i resten av Europa, Nordamerika, Sydamerika, Sydostasien, Australien, Nya Zeeland och så vidare. Vår mjukvara hjälper försäkringsbolagen och bankerna att sätta priser. Om ni får ett brev eller ett mejl att det är dags att förnya försäkringen för bilen eller huset, och för det kommande året kommer det kosta 1 000 kronor, säger vi. Så varför just 1 000? Varför inte 1 100 eller 950? Jo, allt det är då byggt på matematiska och statistiska modeller som säger att om priset är högre, då är risken stor att ni kommer lämna för någon konkurrent. Men om priset är för lågt, då så kommer försäkringsbolaget förlora på, speciellt om det då blir någon olycka där de behöver ersätta er. Till en början så jobbade jag på Earnix med implementering av vår lösning hos kunder över hela världen. Speciellt före covid-19 så reste jag mycket ut till de här kunderna, till och med innan de blev kunder, för att förklara för dem vad vår mjukvara gör, hur det kan hjälpa dem, och för att övertala dem att det verkligen är en bra lösning som är värt för dem. Och sen efter de blev våra kunder så hjälpte jag dem att förklara hur de ska använda vår mjukvara och så vidare. Sen för 1 år sedan ungefär så bytte jag tjänst, och då blev jag produktansvarig för att vår mjukvara utvecklas ju hela tiden. Så att det är det jag ansvarar för nu, att lyssna på våra kunder och våra blivande kunder och höra vad saknar de, vad skulle de vilja ha mer i vår mjukvara, vad har våra konkurrenter och andra planer som vi har då för att förbättra vår mjukvara, först och främst för att våra existerande kunder ska bli nöjda och vara kvar som kunder, men också för att försöka få fler kunder. Så att det jobbar jag med nu, och jag trivs väldigt, väldigt bra. Det är väldigt, alltså företaget är 20 år gammalt, men det är trots det väldigt ungt och väldigt nytänkande företag.
Det är hela tiden nya saker, nya versioner, nya idéer, nya människor. Och det är väldigt, väldigt dynamiskt. Det är verkligen varje dag på jobbet är helt, helt annorlunda från nästa. Så att det är verkligen, det är mycket att göra, långa dagar och så. Men jag tycker att det är väldigt givande. Det är väldigt, jag känner mig väldigt motiverad på jobbet att göra mitt bästa för att vi ska nå framgång. Så det är lite av mig själv från början till idag. Sen efter att ni har haft fika på oss får ni gärna ställa frågor. Då berättar jag gärna mer om mig själv. Men det jag tänkte prata om nu, det är varför jag trivs så bra här i Israel. Alltså jag flyttade då som sagt för 19 år sedan. Jag har absolut ingenting emot Sverige. Jag hälsar på i Sverige lite då. Senast jag var i Sverige, det var i december. Jag läser, följer svenska nyheter via nätet, läser svenska tidningar. Jag läser svenska böcker, jag talar med på svenska och sådär. Men trots det så är jag väldigt, väldigt nöjd över att jag flyttade till Israel och att det är här jag bor. Så jag brukar säga att det är tre huvudorsaker till att jag trivs så bra här. Den första orsaken, det är när det handlar om naturen och när det handlar om vädret. Först och främst så när det är vädret, det kanske verkar som en liten detalj, men jag föredrar det varma vädret och inte snö och regn och blåst och mörker som det är stora delar av året i Sverige. Jag håller helt och hållet med om någon skulle säga att en sen kväll eller ljus natt nästan skulle man kunna säga i juni i Sverige, det är väldigt trevligt. Men under resten av året så tror jag att jag föredrar att vara här. Alltså jag menar nu, så, trots att vi är då i slutet av februari, så går det bra att gå utan jacka utomhus. Och det behöver inte, jag menar om det är från april till oktober eller så, om man planerar någonting så kan man planera att det ska vara utomhus. Och det behövs inte någon plan B, utan det går alltid att göra utomhus. Det går att gå i sandaler stora delar av året och sådär. Och sen naturen, så Israel är inget stort land, det vet ni ju mycket väl att det är ungefär lika stort som Småland brukar man säga till ytan. Men det finns så vackra också olika sorters natur här. Vi kan börja med haven, för det är inte bara havet. Vi har Röda havet i söder, Medelhavet såklart, den långa Medelhavskusten. Vi har Döda havet som är ett naturfenomen bara i sig. Genesarets sjö, om man räknar det som ett inhav eller som en sjö. Som är fantastiskt. Vi har skogar, vi har berg, öken. Ett väldigt, väldigt varierad natur. Alltså om man åker på utflykt här så skulle man till och med om det är på vinterhalvåret åka skidor på Hermonberget på förmiddagen och bada i Medelhavet på eftermiddagen. Och som sagt väldigt, väldigt varierad natur, väldigt, väldigt vacker natur som jag tycker väldigt mycket om. Så vädret och naturen, det är den första punkten. Men den andra punkten som nog egentligen är viktigare än den första, det är människorna. Från den första början när jag flyttade hit så kände jag mig väldigt välkommen, väldigt varma människor. Många människor som ville hjälpa till när jag kom till en början. Så jag var ju ny här, det var innan jag gifte mig, mina föräldrar bor inte här, jag var mer eller mindre själv. Men då träffade jag väldigt många människor som jag bara kände så där lite grann, som jag hade träffat någon gång eller så där. De ville hjälpa till, de ville skjutsa mig, de ville bjuda mig till sabbaten, till helgdagarna. Det var mycket, många frågor som jag hade som jag inte var van vid. Hur går det till när man ska anmäla sig på en vårdcentral till exempel? Hur funkar det att få sitt ID-kort? Öppna bankkonto, många sådana där praktiska saker som om man har växt upp här så är man van vid det. Eller man kanske redan har gjort det när man var barn, ens föräldrar hjälper en eller sådär. Och det var då många, många människor som bara ville hjälpa till helt enkelt utan att ens fråga dem det. Och även om man då går tillbaka 19 år så är det före de smarta telefonerna och Google Maps och sådär. Så ofta när jag var ute och gick eller åkte buss
Så frågade jag människor, hur går jag dit? Ibland gick jag runt med en karta i handen och tittade med busslinjen och sådär. Och då alltid när jag stannar och frågar någon, hur går man dit? Var ska jag gå av bussen? Så svarade de alltid. Om de själva inte visste svaret så brukar de liksom ta tag i någon brev. Vet du hur man kommer dit? Han behöver gå dit. Kan du hjälpa till och sådär? Väldigt, väldigt hjälpsamma hela tiden. Jag minns en gång, det var också när jag var ganska ny, så var jag i staden Afula i norra Israel. Och så skulle jag hitta till centrala busstationen för att ta bussen tillbaka. Och då så gick jag fram till en äldre man som stod på ett hörn. Och så frågade jag, hur kom man till busstationen? Och så sa han, du går rakt fram och sen så är det nästa till höger. Men om du väntar här i några minuter så kommer snart min son. Han ska hämta mig och han kan gärna hämta dig och köra dig till busstationen också. Men helt främmande människa som bara ville hjälpa mig. Och en annan historia som jag också minns, det var när jag jobbade där på Hadassah sjukhuset, så var det på Skåpusberget, om ni känner till, i Jerusalem. Och det är ett berg, det är inte ett berg som Kebnekaise, men det är en kulle skulle man nog kanske säga, men ett berg. Och en gång när jag kom dit så hade jag en väldigt stor ryggsäck med mig, och så gick jag upp för den här, kan det vara 10 minuter, en kvart kanske, att gå upp för det här berget till sjukhuset. Och då var det också en bil som stannade, någon som jag absolut inte har någon aning om vad det var, och sa, wow, det ser ut att det är kämpigt för dig att gå upp för backen här med den stora ryggsäcken. Vill du hoppa in i bilen? Jag ska ändå köra upp. Så att många sådana här helt spontana, hjälpsamma främlingar gjorde att jag kände mig väldigt, väldigt välkommen här, och att jag verkligen trivdes med att vara här. Den tredje aspekten som gör att jag trivs väldigt väl här, och det är den viktigaste, det är det judiska samhället. Alltså jag känner här att jag är en del av samhället, att jag är hemma med folket som bor här, med historien, med landet, med staten. Att jag känner mig helt enkelt att det är här jag är hemma. Och man ser det på så många olika sätt. Alltså det som var liksom privat när jag växte upp i Sverige. Alltså hemma hos mina föräldrar iakttog vi judiska regler, följde judendomens, vad som står i det så kallade gamla testamentet och så vidare. Judiska traditioner, även med en del judiska vänner, judiska församlingen och så. Men det var ändå i den privata sfären eller bland vänner. Men här är det allmänna, det är det som gäller i samhället. En sak det är till exempel, ni kanske känner till att man i judiska hem sätter upp vad som kallas en mezuzah på dörrposterna. Det är en liten låda som innehåller en liten skriftrulle med den judiska trosbekännelsen. Det har man i judiska hem vid alla portar, vid alla dörrar. Så hemma hos mina föräldrar finns det på alla dörrar. I judiska församlingen finns det hos andra judiska vänner. Men här så ser man det överallt. Hos alla människor ser man det på dörrar. Men inte bara människor. Man går till shoppingcenter, alla affärer, alla kontor, alla restauranger. Överallt ser man det. Men, och ännu mer än så, det är när det är statliga inrättningar. Försäkringskassan, departement, postkontor, vad som helst. Så att när jag kommer till en sån plats som då liksom representerar staten, kommunen, det allmänna samhället, då känner jag att jag kommer hem, för att de använder den här traditionen som jag då var van vid hemifrån, från mitt hem. Även när det gäller veckan och sabbaten framförallt, så är det någonting som iakttas i Israel, i det israeliska samhället. Arbetsveckan här är från söndag till torsdag, inte från måndag till fredag. Och på fredag eftermiddag, fredag kväll vid solnedgången, så iakttar man då sabbaten från fredag solnedgången på fredag till solnedgången på lördag. Och mycket i det israeliska samhället är just anpassat efter det. Även en sån hälsning som inför sabbaten, så önskar man varandra shabbat shalom, en fridfull sabbat. Och det var någonting som hemma när jag växte upp, så sa vi det till varandra. I synagogan, om det var på fredag kväll eller på lördag morgon, så sa vi det till varandra. Här är det en liksom vanlig fras. Om man går och handlar någonting på fredag morgon i en affär, så säger kassörskan när man lämnar affären,
Shabbat Shalom. Om man lyssnar på radion på fredag eftermiddag så inleder de och avslutar de sina program med Shabbat Shalom. Det är någonting som är liksom helt naturligt för alla israeler, vilket jag naturligtvis då inte hade som naturligt i Sverige, utan det är återigen det här som att jag känner att jag är en del och hör hemma här. Även när det gäller helgdagarna så iakttas de här i hela samhället. Mina barn i skolan lär sig om helgdagarna. Om man går till affärer inför helgdagarna så säljs det olika attiraljer, olika maträtter och sånt som hör till helgdagarna. På min arbetsplats och andra arbetsplatser så firar man helgdagarna. Just idag hade vi på min arbetsplats firande för Purim. Det är en mindre helgdag som infaller nästa vecka, så då firade vi det. Inför de stora helgdagarna som är Pesach, den judiska påsken som är om drygt en månad, och nyåret som är på hösten, Rosh Hashanah, så är det tradition att man ger presenter till varandra, så då får man presenter på arbetsplatsen och så där. Så att det är verkligen det här, jag har ingenting emot att man i Sverige ger julklappar och så där, men jag kunde liksom aldrig referera till det. När jag kom tillbaka efter jullovet till skolan och så pratade alla, vad fick ni julklapp, och det var liksom inte något som jag kunde identifiera mig med. Men här då så är det som sagt det helt liksom det naturliga som alla i samhället iakttar. Även när det gäller maten så är allting mycket enklare här och lättare för de som håller de judiska matreglerna. I Göteborg så kanske ni vet att det finns en mataffär som är i församlingens regi där man säljer kött som är då slaktat enligt de judiska ritualerna. Den affären är öppen en gång i veckan och det är allt som finns i Göteborg. Och i Stockholm är det kanske lite mer, men vi skulle kunna säga i Sverige så är det väldigt, väldigt begränsat. Här är det precis tvärt emot. Alla, eller nästan alla affärer, de säljer bara mat som är kosher, som man säger, som är då tillredd, eller om det är kött som är slaktad enligt de judiska reglerna. Om man vill leta efter någonting som inte är kosher, någonting om det är griskött eller sådär, då måste man verkligen leta efter en specialbutik som säljer sådana varor. Så att det är liksom precis tvärtom, att det som var väldigt, väldigt speciellt i Sverige, det är liksom det generella här. Även när det gäller restauranger, matsalar på arbetsplatser, sjukhus, universitet och så är allting liksom tillagat enligt de judiska reglerna, vilket gör allting mycket, mycket lättare. Även när det gäller synagogor så är utbudet i Sverige väldigt begränsat, bara till de stora städerna. De har i de flesta fall bara öppet någon eller några gånger i veckan. Här i Israel är det precis tvärtom. Jag menar, överallt så finns det synagogor. Det är gudstjänst tre gånger om dagen, morgon, middag och kväll, så som de judiska traditionerna föreskriver. Och det är många som går till de här gudstjänsterna. Jag menar, jag har där jag bor i Modin upp till 15 minuters gångavstånd så är det nog en 10 olika synagogor. Och jag kan välja om jag vill gå på morgonen. Jag tror den första morgongudstjänsten är nog vid en 5:30. På morgonen, och den sista är nog vid 8:30 snåret, och jag har varje kvart ungefär, skulle jag tro, i någon av synagogorna gudstjänst som jag kan ansluta mig till. Även på, när det gäller till exempel middagsgudstjänsten, så är det ofta när man är på arbetet, så då är det även på många större arbetsplatser där man träffas och ber tillsammans. Eftermiddagsgudstjänsten är ganska kort, det tar en 10 minuter, en kvart sådär, som en kafferast ungefär. Så att det finns också på många arbetsplatser. Så att det var såklart inte något som jag var van vid i Sverige. Någonting annat som kanske, jag vet inte, om man ens tänker på det när man växer upp i Sverige, det är flaggan. Alltså jag tycker mycket om den svenska flaggan, och när jag åker förbi IKEA här i Israel så ser jag flaggan, och jag känner något speciellt för den svenska flaggan, om det är idrottstävlingar eller sådär. Men trots det så kunde jag aldrig riktigt identifiera mig
med den svenska flaggan, eftersom symbolen på flaggan är ett kors. Tvärt emot då, när jag kom hit till Israel, även innan jag kom hit, så när man tänker på den israeliska flaggan som har Davidsstjärnan mitt i, och de vita och blåa färgerna som är färger då som har inspirerats av bönesjalar som man har traditionellt under judiska böner, plus den här Davidsstjärnan då som har följt det judiska folket i tusentals år, från kung Davids sköld eller från hans soldaters sköldar, även jag menar under andra världskriget, under förintelsen, och nu i moderna tider på israeliska stridsflygplan som har varit väldigt, väldigt framstående och sådär. Så att det är verkligen symboler som jag kan identifiera mig med här. Så att som sagt så är det mycket, många olika punkter som jag möter i min vardag här i Israel, som verkligen jag känner att det judiska genomsyrar hela mitt liv här, och inte bara mitt liv utan hela samhället på ett helt annat sätt än vad det gjorde i Sverige. Såklart fick jag min grund, min bas och hela mitt intresse för judendomen kom ju såklart hemifrån, från Sverige, men jag känner att jag här kan leva ut det på ett helt annat sätt. Och det är därför jag är väldigt nöjd med att jag bor här och att mina barn växer upp här, så att de kan redan från början då identifiera sig helt och hållet med det samhället de växer upp i. Och så, som sagt, leva efter de judiska värderingarna här. Om jag ska sammanfatta. Så innan pausen och frågestunden så växte jag som sagt upp i Göteborg. När jag var 23 år gammal efter min universitetsstudie så flyttade jag hit. Var först lite som en volontär på en kibbutz och sen arbetade som statistiker och nu produktansvarig på ett high-tech-företag, på ett mjukvaruföretag. Gift med 4 barn, bor i Modin i centrala Israel. Och trivs väldigt, väldigt bra här, tack vare naturen och vädret, tack vare människorna och tack vare det judiska samhället som jag kan identifiera mig med på alla sätt och vis. Så jag tror, om det passar bra för er, så tror jag att det är lagom att bryta för en paus och sen kan vi återkomma med frågor. De judiska skrifterna, de säger ju att Herren ska samla folket tillbaka till landet. Så det ena hälften av min fråga är dina reflektioner kring det. För du har ju då en massa svenska judar som ännu lever här i Sverige. Andra ändan av den är, hur farligt tycker du det är? För det skulle ju vara den vanliga svenska reaktionen. Åh, men gud, det är ju farligt i Israel. Men det är lite grann av samma fråga. Ska folk flytta till Israel och hur är det? Varsågod. Har du några tankar om det? Ja, visst. Först och främst när det gäller då Torah, Tanakh, eller vad du sa, det gemensamma testamentet. Så det genomsyrar ju samhället väldigt, väldigt mycket här. Jag kan bara ge ett exempel. På israeliska bussar och tåg så finns det ett klistermärke där det står att man ska respektera äldre och ställa sig upp för äldre. Och lämna det vissa reserverade platser som är för äldre personer. Och då används ett citat från Toran, där det står att just att man ska ställa sig upp och respektera äldre. Så att det genomsyrar hela livet. Och som sagt så står det ju där mycket om att det judiska folket ska samlas i Israel. Och det är ju det vi ser. Alltså det är inte så att 100% av alla judar nu lever i Israel. Men de senaste 100 åren så har det ju varit en väldigt stor invandring i Israel av judar från hela världen. Jag menar, jag är ju långt ifrån ensam och vi ser ju det hela tiden, att det kommer större vågor och mindre vågor, att det hela tiden är liksom en ständig ström av judar som flyttar till Israel. Jag menar, det är också mycket av Israels framgång, det är tack vare att det har varit en så lyckad invandring till Israel, att det är många som kommer från hela världen med olika traditioner, olika språk, men som har så mycket gemensamt, trots att man då har varit skilda åt i 2000 år,
men har den här gemensamma grunden tillsammans. Också så som du sa, jag menar, det finns ju fortfarande judar som bor utanför Israel, en del i Sverige, många fler i till exempel USA eller England eller Frankrike eller så där. Och jag menar, om det är det de föredrar, så kan jag ju inte säga att de gör fel, även om jag kanske tycker det. Men jag tror att även de som inte flyttar till Israel, så har ju de flesta väldigt starka band till Israel. Det är många som besöker Israel, som följer vad som händer i Israel på nyheterna och så där. Så att de allra flesta judar, alltså utanför Israel, så är ju inte alls alla, inte heller i Israel, men framförallt utanför Israel, så är ju inte alls alla judar religiöst intresserade, följer alla judiska regler och så. Men de allra flesta känner samband med Israel, med landet Israel, med staten Israel, till och med mer än med religionen. Och säger, sen säger du till dina svenska vänner, kom hit? Ja, det är jag absolut. Jag har lyckats med några, men jag har fortfarande några att jobba på. Sen när det gäller om det är farligt här, så det är en bra fråga. Alltså man kan ju rent objektivt liksom räkna hur många terrorattacker det har varit här. Här under de senaste veckorna har det varit fler än vad det varit de tidigare åren. Men jag menar, även när jag läste Göteborgsposten och så är det inte någon lantlig idyll heller. Utan jag menar, det är farligt att leva. Till slut så dör vi alla. Och jag tycker ändå att det är liksom mer, vad ska man säga, även om det är från en statistisk synvinkel är högre risk i Israel kanske än vad det är i vissa andra länder, så tycker jag att det är liksom värt att ta den risken, för att alla fördelarna är mycket, mycket större än nackdelarna. Och även jag som statistiker då kan jag också säga att det är mycket större risk att det skulle bli att man ska vara med i någon trafikolycka eller något sånt, än att man verkligen skulle råka ut för något terrordåd. Så att jag känner mig väldigt trygg här. Jag liksom inte, känner mig inte alls begränsad i vart jag går eller när jag går någonstans. Så jag menar, när jag pratar med mina föräldrar i Göteborg, så är det vissa områden som de inte skulle gå till, inte för att de är judiska, utan för att det är allmänt farligt att gå igenom Nordstan vid midnatt på helgerna eller sådär, medan här centrala Modin definitivt, men även centrala Jerusalem eller Tel Aviv, skulle ju inte alls ha något problem att gå när som helst på dygnet eller vilken dag i veckan eller sådär. Så att jag känner mig väldigt, väldigt trygg här. Du kan titta i kameran där så ser du. Hej Eli, vilken bra svenska du pratar. Jo, jag skulle fråga, du har ju barn och de hör saker som händer och sådär. Hur hanterar ni som föräldrar deras oro när det dyker upp saker de hör talas om och så? Ja, det är en väldigt bra fråga och jag har tyvärr inga bra svar. Utan man försöker ju anpassa efter ålder såklart. Och även att förmedla nyheterna så att de kan höra det. Från oss, från mig, från min fru, från lärare, beroende på vad det handlar om. Så att det liksom inte kommer direkt från tv-nyheterna och direkt in i deras öron eller ögon. Utan försöker anpassa budskapet så att de... Jag tror att i Israel så är det väl generellt sett att man är mer öppen. Det är liksom mindre hemligheter för barn och sådär. Man pratar redan i unga år om förintelsen, om militärtjänst, jag menar, man ser det är liksom överallt säkerhetsläget, det går inte att missa. Men när mina barn, från det att de gick på daghem, så var det en vakt, en beväpnad vakt vid ingången till daghem, till skolor, till affärer och så. Så det går inte att missa att det är spänt läge. Så att, som sagt, vi försöker anpassa medlandet, berätta det som behövs. Och att det liksom kommer från oss, från en liksom källa som de kan lita på. Och så att de inte har rykten från kompisar och sådär. Utan försöker att förmedla. Det är inte någon lätt uppgift att vara förälder. Speciellt inte i våra dagar när allting är så tillgängligt. När de, i alla fall de våra större barn, har då smarta telefoner som de kallar dem. Jag vet inte hur smarta de är, de här telefonerna. Men när de kan då se nyheter och höra. Och vi har...
även sånt som men även finns i Sverige, olika filter installerade på deras telefoner och så, för att det är väldigt lätt i WhatsApp och andra appar och skicka bilder och filmer och sådär. Så vi försöker att vara där och förklara på bästa sätt enligt med deras ålder. Elliot, Gun heter jag då. Jag undrar lite grann i och med kriget i Ukraina och i Ryssland. Kommer det mycket ukrainare och ryssar, judiska? Hur ligger det till? Du jobbar med statistik. Så tänkte du kan ge någon... Alltså det var ju i början av 90-talet framförallt så kom det väldigt många judar. Vi pratade om ungefär 1 miljon som kom från hela före detta Sovjetunionen då. När stridigheterna började i Ukraina så var det väl alltså de första dagarna, första veckorna så började man organisera det. Och det var en del grupper som kom hit, så det var som kom till Sverige och sådär. Men det var väl inte de stora... Jag kommer inte ihåg nu siffror, jag tror det var tusentals, kanske 10 000 eller något åt det hållet. Men det var inte liksom hundratusentals eller sådär som man kanske trodde i början. Det var en del grupper som kom, framförallt sådana som redan hade släktingar här. Och jag har fattat att det är så även på andra ställen i Europa till exempel. Så att de som redan hade släktingar här, de kom hit. Vissa är fortfarande kvar, vissa var här och sen när stridigheterna... man ska säga, lugnade ner sig, så flyttade de tillbaka eller åkte de tillbaka. Så att det har varit en del grupper som har kommit, men inte så många som man, jag vet inte om man ska säga, befarade eller hoppades eller trodde. För det var vissa som såg det som en, liksom en möjlighet, att, som jag sa på det förra svaret, att få då fler judar att komma hit. Så att det var en del som kom, men inte några större liksom, invandringsvåg, det kan man inte säga att det var. Håkan heter jag. Jag är lite nyfiken på hur man i Israel, i media, allmänt med bekanta du har, hur man ser på Sveriges roll gentemot Israel, relationen. Är Sverige fortfarande utstickande negativt, eller hur är det med den frågan? Jag tror att... Det har varit så tidigare. Ja, alltså det var ju en period när det var den... Förra regeringen var det i Sverige, den socialdemokratiska regeringen, när jag tror det var det första beslutet de tog var att erkänna staten Palestina. Och det var många tvister mellan den svenska utrikesministern och israeliska utrikesministern och sådär. Men sen den senaste tiden så tycker jag ändå att det har förbättrats. De har talat med varandra. Det var ett besök också, jag tror det var Sveriges utrikesminister som var i Sverige, som var i Israel för det var ett halvår sedan, ett år sedan eller något sånt, för att liksom tina upp de här relationerna. Så jag tror att det är mer positivt nu, för det var en period som jag kommer ihåg att varje gång jag sa till någon att jag kommer från Sverige ursprungligen så sa de, är det verkligen så illa där? Tycker de verkligen så illa om oss och sådär? Och så sa jag att det är vissa som gör det, men det finns vissa som tycker om oss också. Så att jag tror att det har förbättrats, det har det absolut. Det var också lite speciellt för att Israels förre utrikesminister, den här som träffade den svenska utrikesministern, hans far var bland de judarna i Ungern som räddades av Raoul Wallenberg. Så att han hade då en speciell tacksamhet gentemot Raoul Wallenberg som person, men också gentemot Sverige som land, som stat. Så att jag tror att det hjälpte nog också till, men jag skulle tro att nu skulle man nog kunna säga att relationerna är mer eller mindre som andra europeiska länder. Inte liksom de bästa vännerna vi har, men inte heller de värsta fienderna, utan någonstans mitt emellan sådär. Okej. Okay. Ja, det är fritt fram att komma med frågor. Ja. Om man är från Sverige. Förlåt, vad sa du? Religionens närvaro i det dagliga. Religionens närvaro i det dagliga livet. Du har varit inne på det lite grann, skyltar i bussar och så vidare. Och jag kan komplettera då frågan om religionens närvaro också. I ditt liv, har du upplevt att din judiskhet har blivit annorlunda?
Ja, absolut. Alltså, jag känner att det judiska, det religiösa genomsyrar mitt liv. Från det att jag vaknar till att jag går och lägger mig, skulle man kunna säga. Och det är på ett helt annat sätt än vad det var i Sverige. Det går inte att jämföra. Och när det gäller då samhället för den gemene israelen, så som jag sa förut, så även om det är många som inte håller alla traditioner och sådär, så jag menar, även det, i Sverige brukar man prata om kulturkristna, alltså sådana som inte riktigt är religiöst kristna, men som det är liksom en del av deras kultur. Så jag tror att det skulle man kunna säga kulturjudiska, att det är alla eller de flesta israeler här. Alltså även om de då inte håller på alla regler, så är det till exempel att äta sabbatsmiddag på fredag kväll. Det är någonting som nästan alla, eller en stor majoritet av judarna gör, trots att de inte är religiösa. Men det är liksom en tid då man samlas och äter tillsammans och sådär. Och även när det gäller de stora högtiderna, de stora helgdagarna, så iakttar man dem. Och som sagt, när det gäller mina skolor och sånt runt om. Så att det är mycket, mycket religion som genomsyrar samhället. Och även alltså, man pratar ibland om liksom sekulära judar eller sekulära kristna. Men de som man då skulle kalla sekulära judar i Israel, de är inte så sekulära egentligen. Utan det är mycket, mycket i deras liv som också är präglat av judendom och judiska traditioner, judiska värderingar och så, även om de då inte är riktigt religiösa. Okej. Ja, är det någon mer som vinkar? Ska vi låta Elliot vila rösten? Det verkar så. Du Elliot, jag hörde i pausen här, det var flera som var nöjda med redan då. Du bör vara mera nöjda nu efter lite frågestund. Vi kommer att tacka dig om att skicka ett diplom för att vi har planterat några träd till i landet Israel. Som tack för ditt uppträdande här ikväll. Hoppas du uppskattar, det är en liten gåva, men något tack ifrån oss. Absolut, det uppskattar jag mycket. Det är något som jag har varit van vid sedan barnsben. Att vi donerade pengar för att plantera träd i Israel, som är väldigt viktigt. Det är också sånt som jag och våra barn när vi är ute på utflykter ofta ser. Då de här träden planterades av dem och dem. Och så där. Så att det uppskattar jag mycket. Och jag vill också säga stort tack till er. Det var väldigt trevligt att vara med. Och om det är några i publiken som vill kontakta mig, så får de gärna via dig Jörgen eller via andra få min e-mailadress eller telefonnummer. Och ni väldigt gärna vara i kontakt om ni har fler frågor eller om ni är på väg att komma hit till Israel, om ni vill träffas eller sådär, så gärna det. Det kommer kanske ett stort gäng, man vet aldrig. Tack Elliot, tack ska du ha. Gärna det.